idag tänkte jag visa er hur man kan göra den här blomman. Och för att göra den här fina blomman behöver du 16 stycken vita gummiband, 10 stycken lila gummiband, 20 stycken gula gummiband, 10 stycken rosa gummiband, 20 stycken gröna gummiband och 10 stycken blå gummiband. Men ni får såklart ta vilken färg ni vill. Ni behöver också en krok, men det är det enda ni behöver för att göra den här blomman. Så jag tycker, nu sätter vi igång! Så, börja med att ta en vit snören, 1, 2, 3 varv. Ta 2 stycken lila gummiband. Sätt dem här på kroken. Dra förbi de vita och sätt på de 2 lila där igen. Sen tar ni 2 stycken gula gummiband. Ta bara igenom de 2 lila och låt de 2 lila vara kvar. Och sätt på de gula där. Sen håll och ta ut kroken. Och så ta in kroken från detta hållet. Se till så att få med alla gummiband på kroken. Så. Och så tar ni 2 gula till. Och ta igenom de 2 lila som ni har på denna sidan. Så. Sen ska ni ta av de 2 gula. Låt dem hänga där. Ta 2 rosa. Håll i de gula. Dra förbi de 2 gula. Och de 2 gula. Sätt på de rosa. Och sätt på den gula. Sen tar ni 2 stycken gröna och drar igenom de 2 gula och de 2 rosa på den sidan. Och sätt på det gröna. Sen får ni hålla här igen och så ska ni byta. Och så sätt på de här, de gröna, de rosa och de gula. Och så tar ni de 2 gröna och drar igenom de 2. Så. Sen tar ni 2 stycken blå gummiband. Och så tar ni av de 2 gröna så de hänger lite. Ni kan sätta dem på fingret om ni tycker det är svårt att hålla. Typ lillfingret kanske eller någonting. Ta de 2 blå. Sätt dem där och dra igenom de 2 gröna och de 2 gröna. Sätt på alla blå på kroken och sätt på de gröna. Så, sen tar ni 2 stycken vita. Och dra igenom. Och sen sätter ni de här vita på en penna. Så här. Sen har ni gjort ett blad på blomman. Så jag tänkte pausa här och göra 4 till. Så får ni pausa och göra 4 till så ni kan backa den här videon. Så ses vi efter det. Så, här har ni nu 5 stycken. Då tar ni dem och sätter på kroken. Och sen tar ni 2 stycken vita gummiband, sätt det här och dra över dem. Så. Så tar ni den vita ni har här på fingret med och sätter på här. Så tar ni de 2 vita ni har här nu och så drar ni av dem. Och så drar ni lite. Så. Och sen så kan ni gömma det här. Då tar ni en krok genom de vita på mitten så här. Ta gummibanden på kroken och dra igenom. Så kommer det ut där. Då tar ni nästa. Ta igenom
de vita där. Ta de vita på kroken och dra igenom. Och så gör ni så runt. Så här har ni nu er lilla fina blomma. Så, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det, klicka gärna på gilla-knappen. Kommentera ni i kommentarerna om det är något speciellt ni vill veta. Annars så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!